går jag här i vår bokskog. Håller på och försöker fixa till här skogsbilvägen så att vi kan få in timmerbilar här igen. Nu var det ett tag sedan vi hade timmerbilar som körde in på den här skogsvägen. Men vi har ju en förhoppning om att komma igång i skogen bättre den här hösten. Eller vintern. Och nu är det ju september. Alla kör med kickoffer och drar igång en ny termin eller säsong. Med vad som ska göras. Jag hakar mig lite för här har det varit vildsvin och hjälpt till att försöka laga vägen, ser jag. Det kan ju vara spännande att se vad det blir. Jag har ju det senaste året lyckats att skaffa mig jägarexamen, så att det här är en ny upplevelse av skogen. Att kunna jaga, och man ser hela skogen på ett annorlunda sätt efter att ha gått jägarexamen faktiskt. Tycker jag det ger ännu en dimension. Men jag tänkte mer på det här med YouTube-film. Vad vi ska göra under det här året, eller hur vi ska fortsätta med YouTube på Sundhult. Här har de också varit och hjälpt till. Jag har skrapat bort, för det var så länge sedan vi körde här och så det har varit en ordentlig grässvål, så jag har arbetat mig ner till gruset igen mer eller mindre överallt. Och sen så ska vi ta och bredda lite och fixa, så här märkt ut lite granar här som vi ska fälla i kanterna. Antingen så säljer vi dem eller så sågar vi det till eget virke, för vi behöver lite virke i våra projekt som vi ska ha så småningom. Men det här med YouTube. Vi satte igång den här YouTube-kanalen för att inspirera andra till att driva en småskalig gård och så. Lite att vi tyckte att det saknas en sån kanal på svenska. Det finns en del på engelska, och det finns ju till och med från Sverige på engelska, exempelvis Richard Perkins uppe på Richdale. Även om han inte kör så mycket film nu, så gjorde han det då. Och då sa vi lite att det måste ju finnas något mer som berättar mer om att köra en verksamhet på en småskalig gård i Sverige på svenska. Så det var vad vi ville göra. Och vi har ansträngt oss för att förmedla vår kunskap, dela med oss av hur man kan göra olika saker, och ganska mycket instruktionsfilmer och så, vilket tar tid. Dessutom så kan det lätt bli så att man får en kommentar om att varför gör ni inte så istället, och du borde göra så. Och de där kommentarerna ska man ju vifta av sig. Och det är inte så lätt att göra det ska man ärligt säga. Och framförallt så en sån kommentar som kanske sätter igång lite negativa tankar behöver ju många fler positiva kommentarer för att väga upp. Och de positiva kommentarerna kanske inte är så många som man hade önskat sig faktiskt. Så ibland så undrar man att är det verkligen så att vi inspirerar någon att göra någonting? Vi hoppas ju det med våra filmer om äggmobil och hur vi tänker kring djuren, hur vi tänker kring att få det ekonomiskt att driva en småskalig gård. Försöka bryta lite av normerna, hur man tänker kring ekonomin. Det här med att vi ofta pratar om vilka insatsmedel vi har och hur mycket det kostar oss i kapital, i tid, i diesel, vad det nu är för verksamhet man kör. Och vad man vill ha över
Liksom, vad är det för pengar jag behöver? Vad är det för liv jag verkligen vill leva? Där någonstans, det är det vi har försökt att inspirera och kring och så. Vi har inte kört så mycket vloggstil egentligen och berättat om vad vi gör, utan när vi har berättat om vad vi gör på gården så har det blivit, som jag sa, mer instruktionsfilmer kanske. Så nu funderar vi på vad vi ska göra för att du ska tycka det är intressant att fortsätta att titta på den här kanalen. Och kanske framförallt hur vi ska känna att det är roligt att fortsätta att lägga tiden. För det tar tid att göra film. Någonting som kanske inte märks så mycket för den som tittar, det är att vi har textat alla våra filmer. Det tar en stund. Men vi har gjort textning. Vi har gjort textning till engelska också. Så att de som inte har svenska som modersmål kan hänga med och se lite om vad vi gör här. Och dels är det ju vissa filmer som vi har film om gräsklippare, om sågverket och så, som kanske kan attrahera andra också. Då har vi tänkt att det kan vara trevligt med engelsk textning, även om släktingar utomlands och så är det ju kul att kunna ha det textat på engelska också, men det tar väldigt mycket tid. Även om vi tar AI till hjälp och så förstår de inte vår dialekt alltid, eller AI och sammanhanget och så. Så då det kräver en del, eller kräver en hel del efterarbete och så. Och vi har hela tiden tänkt att vi ska inte jaga de allra flesta tittarna, för i så fall, om vi tittar bakåt, så gräsklipparfilmerna, de har gått jättebra. Men vi vill inte vara en prylkanal som bara testar gräsklippare, även om det har varit en intressant del. Framförallt för en sån som gillar prylar som jag. Men det är inte en pryltestarkanal vi vill vara. Utan i så fall så vill vi vara en kanal som använder prylarna för att du ska få inspiration eller se vad du kan göra på din småskaliga gård. För det är fortfarande så, vi tror på att det går, eller vi vet att det går att leva och bo på en småskalig gård. Men det gäller att ha ett nytt mindset, och vi måste bli fler som säger det, så att inte normen blir att det måste vara storskaligt, stor effektivitet genom att ha massproduktion och så, utan att det gäller att hitta en nivå där man själv tycker det är kul, man kan ha kontroll på det. Samtidigt så måste det vara tillräckligt hög volymskala för att det ska bli en intäkt. Och den där balansgången, den får man jobba med. Och det vill vi fortsätta att förmedla på något sätt. För att vi vill att det ska vara mer än bara självhushållning. Vi vill att man verkligen ska leva. Du ska inte behöva ha ett jobb utanför gården, utan du ska kunna leva på din gård. Och samtidigt så är det inte att maximera vinsten, utan gör du rätt saker så får du en omsättning som är tillräckligt bra för det du håller på med. Men vi kanske behöver din hjälp här nu och få reda på vad du vill att den här kanalen ska fortsätta vara i framtiden. Vi hoppas ju på att det ska bli mer skogsrelaterat nu över vintern, att vi får lite tid att vara i skogen och kanske såga lite och lite sådana projekt. Har ju 3D-skrivaren som vi har haft med det är över ett halvår sedan. Det var väl nästan vid årsskiftet, gjorde någon reservdel och så på den. Vad har vi mer gjort? Ja, vi har det här med djuren, vi har hållit på med stängsel och sådana saker, men det tar tid att göra instruktionsfilmer, så där behöver vi nog hjälp att tänka vad vårt innehåll ska vara för att du ska fortsätta tycka att det är intressant att titta. För vet vi att det finns några där ute som är intresserade att titta på våra filmer, då blir det roligare för oss också. Så det är en shout-out till Anders och sådana här som kommenterar varje vecka. Då vet vi att nu har Anders sett den här filmen den här veckan. Eller andra också för den delen. För det behövs att känna att det finns ett community som gillar det vi gör. Och så att det inte bara blir en siffra på views och några gillartummar. Även om det är viktigt, så är det himla skönt med de där extra kommentarerna. Framförallt då när det kommer någon som är lite mer negativ. Det behöver inte vara jättemycket negativt, utan man tar åt sig ändå. Så kan inte du
hjälpa oss och mig och Hanna här och skriva lite i kommentarerna vad du har gillat och vad du vill ha mer av. Så fortsätter jag att undersöka hur det blir med den här vägen. Det ser inte så himla dumt ut. Jag har lyckats skrapa ganska bra tycker jag. Lägga på lite nytt grus, rensa ut med diken och ta ner lite trä så vi får lite bredd på det här. Vi har egentligen inte gjort några större avverkningar sedan stormen Per, utan vi har gjort småuttag och inte haft inne någon timmerbil sedan dess och slarvat lite med framförallt de senaste 10 åren med underhållet av vägen. Så nu har vi en liten skuld som vi behöver ta igen här. Men det ska vi lösa det också. Skriv en kommentar så syns vi i nästa film.